Sitter. Den där är bättre inslagen. Bra timing. Om inte jag är helt fel. Den där är given. Med en sån passning och full satsning in i straffområdet, då blir det ofta straff. Där ligger vi gjort ett tidigare. Sitter. Nummer 33 under säsongen. Sitter. Den tar på någon av Sandvikarna, visst, i högerstolpen. Ja. Det är 1-1 i Spjälsta. Robin Andersson, bra rus. Finns inte mycket lucka att skjuta på där. Landström. Engström. Det är mål. Ja. Ja. Ge tillbaka klubban. Ja, där har vi lite känsla. Lite känslor. Ingen fara där. Känns som båda är med på det där. Ja, det här har vi inte sett på hela elitserien. Det är brottningsmatch där borta. Jag ser inte vilka det är. Är det Hermansson? Det var Forslund och Wilhelm som började i alla fall. Men nu tror jag de är lugnast utav alla spelarna. Och nu utav Wilhelm. Det är Spångberg som kommer. Jonsson. Är det mål? Oj. Vilken träff utav nummer 31. Daniel Johansson som trycker upp det i nättaket. Ja, det låter lite mer här. Fin passning. Grön kommer. Och det är mål! Ja. Fint samspel där. Västerås anfaller igen. Jonsson! Oj. Han drar till den på... Ta sig runt. Och det är mål! Engström tar sig runt, hittar snett inåt bakåt och det är traditionellt till Västerås. Hitta passning. Vilket... Oj. Ja då. Vilket mål han gör till slut, Jesper Jonsson. Stenhård passning utav Robin. En vecka och... Kommer läget här då. Hannes Edlund blir uppfångad. Han löser det där bra ändå. Ja, vilken prestation. Ja, snyggt gjort. Otroligt bra gjort. Ja, vad starka när den där situationen. Håller bort Västerås försvararen och lägger in den. Ja visst. Jonsson tar sig runt, hittar klubban på Robin Andersson.